Hejsan, hjärtligt välkomna till mig. Jag heter Lennart Hansson, jag bor i Malmö. Jag har haft en valupptakt under våren, sommaren och fram till valdagen. Och idag så har jag då lite mer tankar och funderingar. Alltså vi trivs ju bäst i öppna landskap. Jag satt igår och tänkte tankar, det gör man. Alltså jag kör ju bil och så har jag varit och kört enduro, ni vet. När man kör enduro, då kör man som en motocrosscykel, men man kör i skogen lite grann på snitslade stigar. Det är jätteroligt. Alltså jag tycker det är roligt. Andra tycker ju andra saker är roligt. Let's Dance och Idol och ja, After Work och sånt där. Men jag tycker det är kul att köra enduro och lite motocross också. Jag håller mig igång och jag känner mig frisk och stark. Och ja, det gör mig gott i själen och hjärtat. Och så äter jag lite morötter också. Ibland tar jag faktiskt selleri också. Men så satt jag där i bilen. Jag har, du vet, påhänger som de säger på danska, trailer. Ja, för helvete så tar vi en gammal dansk. Preben och preben. Det är fanta mig grejer det. Jo, så har jag då en bil. Alltså det är bil då med bil. En transportbil. Och så har jag en liten släp bak efter. Och där har jag motorcykeln. Och så kör jag då långt. Ja, faktiskt långt. Långt i banan. Och långt hem. Ja, så sitter man då där och tänker och så vrider man lite på volymen. Och så har jag har faktiskt USB-minne som jag har liksom pluggat i. Så har jag musik där. Och så sitter man där och rattar runt på de här väljarna. Pang! David Gilmour. Ni vet mannen som var Pink Floyd. David Gilmour. Ska jag berätta om en hemlighet till? Det var faktiskt han som upptäckte Kate Bush. Ni vet, Kate Bush, sångerskan, engelska sångerskan, Kate Bush. Och säger man Kate Bush till mig så tänker jag på en vacker kvinna som sitter med sitt stora svarta hår och så spelar hon piano och sjunger Moments of Pleasure. Tyvärr fick jag aldrig se henne. Jag försökte att skaffa de här biljetterna som nu de släppte i England. Men det gick ju inte. Och så satt jag där och funderade på David Gilmour och hans... Alltså han är ju så duktig att spela gitarr. Och det är många som är ju spelar gitarr, ni vet. Världens bästa genom tiderna, alltså enligt tidningen Rolling Stone. Den bästa gitarristen of all time. Jimi Hendrix. Och sen har vi då... Eric Slohan, Clapton. Och så har vi då... Jimmy Page och Mark Knopfler och ja, finns ju jättemånga. Och David Gilmour. Så tänkte jag då på, jag trivs bäst i öppna landskap och vi ska öppna våra hjärtan och vi ska öppna allt och vi ska tömma våra plånböcker. Ja men, tänk om Sverige kan bli en spjutspets i världen. Alltså, tänk om vi kan... Nu med hjälp av alla de här nyanlända som kommer ifrån, ja, tredje världen. Att vi kan bli en spjutspets och, ja men vi kan ju skaffa bilfabriker igen och kan ju bli världsledande på mobiltelefoni. Vi kan slå ut både Samsung och iPhone och Huawei och LG och alltihopa. Tänk, tack vare alla de här nyanlända som kommer in. Löfven har ju sagt att de är rymdforskare och de är högskoleutbildade och det är ingenjörer och det är professorer och jag vet inte allt. Alltså, vi får nog tänka om. Och nu var det ju då en som hade kryssat stå upp i Miljöpartiet. Hon hette någonting konstigt men hon hade något här runt håret va. Hon kom från Somalia. Ja, Somalia. Och så tänkte jag då på smart som en femteklassare och så tänkte jag på att ja men de kollar ju liksom hur sista årskursen i grundskolan hur den är runt om globalt va. Alltså smart som en niondeklassare. Så gör de då en test runt om i hela världen och så hamnar då länderna på olika platser, de som är då smartast och mindre smarta. Så tänkte jag då på, ja men jag tog ju del av en sån här utvärdering hur människors IQ-värde ligger.
Ja, men då var det ju så här att de som låg på topp, alltså riktigt på topp, det är asiater. Det är de jag hör över gatan där hemma, de som bara jobbar och så säger de hej hej, hej hej Lennart, och sen jobbar de och så håller de på och de jobbar, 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 jobbar. Och de är jättetrevliga och de är smarta, va? Det är ju också så att, ja men det är ju också japaner. Alltså, vem har fyra stycken motorcykelmärken som är då allena rådande i stort sett hela världen? Honda, Yamaha, Kawasaki och Suzuki. Japan. Vem har den största globala, jättestörsta bilfabriken? Toyota, Japan. Alltså de är ju duktiga. Jo, då var det så att de här asiaterna som är då i Singapore, de ligger i topp. De har då ett IQ-värde på 115. Alltså i snitt, va? Och vi har trillat ner från 101 till 99 de sista åren. Och sen så tog jag också del av den här långa listan. Och det är inte fake news eller det är skåpmat eller det är skräp, utan det finns ju liksom allting sånt, va? Det är ju konstaterat. Men sen kan man ju välja och bara blinded by the light. Man bara blundar och så stänger man öronen och så säger man att allting är fake, va? Ungefär som Kjell Bergqvist. Han sa ju nu att, ja men alltså det är ju så. Han drack whisky med statsministern. Ja, det är ju kul. Jo, det var ju så. Somalia. De säger då att vid 70, alltså 10, 20 och så upp till 100 och så tar vi bort 30. Då kommer vi till 70. Vid 70 så är det då en störning, ett förståndshandikapp för en vuxen individ vid 70 och sen då lägre. Genomsnittsvärdet i Somalia är 68. Och då tänkte jag, ja men då blir det ju inga nya David Gilmour och inga Led Zeppelin och inga Kate Bush och, ja men bilfabrikerna de kommer ju aldrig, va? Tänk om vi skulle bli båtbyggare här igen. Vi hade ju Kockums, ni vet, i Malmö. Där jobbade nästan 7000 människor och alla cyklade nästan på. Det var ett sånt här lämmeltåg. På tal om lämmeltåg så kommer det ju ett sånt från Afrika, va? Det står nu 1 miljon står där uppe i Afrikas topp, va? Och alla vill ha en gummibåt och åka till Europa. På tal om Europa och tal om Sverige så vet ni att det blir 20 våldtäkter varje dygn i Sverige. Är det inte berikande mångkulturellt? Det är väl härligt, va? Vi är ju på rätt väg. Upp till kamp, det ska vi fajta med gå. Upp till kamp, ja. Så att vi har, nu är det söndag idag, va? Och idag har de räknat färdigt. Och jag såg att det var väldigt, ja, mångfald på rösträkning. Och sen hade de kastat en massa valsedlar rätt ut och de hade bränt och Postnord kunde inte leverera och det var ogiltigt. Och så ska Annie Lööf, hon är en kandidat till statsministerposten. Vi kan ta emot 30 miljoner, det är inga som helst problem. Så att, och sen så får då alla de här ensamkommande få varsin batikhäxa. Och det blir som en mentor. Igår så var jag mentor till Martin. Martin är en kompis på den motorcykelklubben där jag körde enduro igår. Och vi justerade hans motorcykel och vi hade väldigt trevligt och det regnade lite på oss och vi blev blöta och smutsiga. Det blir man ju. Det är ju geggamoja, va? Alltså jag blev ju aldrig för gammal för geggamoja. Det är ungefär som när man satt där i gummigrejerna när man var barn, va? Med spann och spade och så bara grävde man i sandlådan. Ju mer blött det var, ju roligare var det. Det här med att hoppa i vattenpölar, det är ju skoj, va? Ja, så ni får gärna lov att följa med på min nya tur. Och nu är det ju inte valupptakt, utan nu är det ju efter valet. Nu är det ju, vi trivs bäst i öppna landskap. Det är ju så. Så att, ja, nu är vi här. Och sen så får vi se imorgon, för det är måndag imorgon. Och vet ni vad det bästa är idag? Jo, idag klockan 20.00 ska jag vara på Royal Arena emellan Kastrup och Köpenhamn kan man säga. Ikväll ska jag med min
goda kompis Maria. Vi ska se Electric Light Orchestra med Jeff Lynne. Och det var faktiskt 42 år sedan sist jag såg Electric Light Orchestra i Malmö på Isstadion 1976. Nu är ju inte alla medlemmarna med. Trummisen, vad heter han, kommer ni ihåg det? Beav Beaven. Han som spelar piano. Richard Tandy. Och så basisten Kelly Colgott. Han är tyvärr död. Men Jeff Lynne ska sjunga Turn to Stone, Telephone Line, Evil Woman, Living Thing, Mr. Blue Sky och mycket annat. Och jag ska bara fälla tårar av lycka. Tänk att få vara med om detta 42 år senare. Jag säger som, på återseende, var rädda om er. Öppna era hjärtan och töm era plånböcker. Jag har kaffe, men den står bakom kameran denna gången. Skånerost! Hej och hå! Jungman Jonsson! Så!